Samir och Viktor. Viktor och Samir. Bada naknar, shufflar, puts their hands up för Sverige. Det finns inte en enda unge som inte sjunger med i deras låtar och inga vuxna heller, skulle jag tro. Nu har de skrivit en bok ihop. Ingen kan spåra som Samir och Viktor är två av Sveriges kanske mest folkkära artister. De har medverkat både i Melodifestivalen och Let's Dance. Och med låtar som Groupie och Shuffla har de blivit storfavoriter hos många barn och ungdomar. Nu har deras liv blivit en bok. För första gången berättar de om den tuffa resan mot framgång och om kändisskapets baksida. Jag signar med en manager som tog 50%. Jag jobbar stenhårt, han tog pengarna själv. Jag bröt samarbetet, han har kvar min underskrift. Vi får följa med och se de senaste 4 åren genom deras ögon. Öppet och ärligt berättar de om kärleken till varann, bråket som slet dem isär, hatet på nätet och den psykiska ohälsan. Men trots att de ibland mår dåligt och att det ibland är jobbigt, så vägrar de att ge upp sin dröm. Så är det. Välkommen hit, Viktor. Det där var så fint. Jag bara så, vad har vi hunnit med det där? Det är häftigt, eller hur, att se? Ja, det är konstigt. Samir skulle ha varit här, är inte med. Har bokat av alla egentligen offentliga uppträdanden. För nu han är i november. Ja. Hur är det med honom? Ja, vi pratar varje dag, men vi pratar ju inget jobb överhuvudtaget. Och vi försöker ju bara pusha honom så gott vi kan i rätt riktning. Och vi båda två har nog kommit till insikt väldigt mycket med att vi måste ta det lugnt och ta hand om varandra. Mm. Och sen kollar vi lite på att åka utomlands i vår, utan kameror. Bara så här, vi två liksom. Ja, nice. Så att han vilar upp sig helt enkelt. Ja, han vilar upp sig. Det är bra. Då önskar vi allt gott till Samir. Ja. I den här boken så får man liksom, det första man får vara med om, det är att man får vara med om när ni träffas. Ja. Och det är en ganska rolig historia, för det blir, alltså båda ni beskriver det som en förälskelse. Ja, på något sätt. Berätta. Ja, men vi blev ju inte tillsammans så liksom, men... Nej, men kan ju bli förälskad i en människa, alltså som ja, man sen väljer som vän. Ja, jag vet. Vän. Och så tror jag så här, att det kändes som på något sätt att när två pojkar har samma skrot och korn, som förmodligen har haft samma uppväxt på sätt och vis i skolan och kämpat mot olika saker. Vi båda hade varsin redan då ADHD-diagnos. Det blir på något sätt som att man kommer varandra väldigt nära. Det finns en story som man kan berätta för varandra och som man kan känna vid varandra. Så att jag tror att det blev väl också grunden till att vi hade så roligt. Mm. Och sen älskade vi båda att parta. Det var ju inget snack om det var saker. Det var självklart. Men sen så, när man fortsätter att läsa boken, så förstår man ju att ni drar igång projekt. Och lite handlar om att ni tyckte så mycket om att vara tillsammans, så att ni gärna ville göra grejer ihop. Då drar ni först igång t-shirt-projektet. Ja, t-shirt-projektet var så här. Det kom ifrån, Samir hade en tatuering som det stod success på. Och den där hade folk typ nobbat honom lite för. Och jag tyckte det var så dumt, för att jag tänkte så här, ja, men det måste kunna gå och göra någonting bra där istället. Och jag redan då hade börjat importera lite kläder från Nepal och Kina. Nu är det här jättelänge sedan. Men jag, ända sedan jag var 15, tyckte att det var väldigt kul att vara kreativ och skapa saker, allt ifrån kläder. Jag gjorde en keps som det stod fuck perfection på. Mm. För att ingen är perfekt, men det är en helt annan grej. Mm. Och därifrån så sa jag det, men vi kör. Vi testar att ta hem, så tror jag det var 1000 t-shirts eller någonting. Mm. Och ingen av oss visste om det skulle gå bra. Jag kommer ihåg att mamma ringde till Samirs mamma och sa att jag tror vi kommer få bära dem här ända tills vi går i graven. Tack för att ni trodde på oss. Men alltså, tänk då att ni började med att trycka upp t-shirtar tillsammans som ett, liksom ett gemensamt projekt, till att ni sen stod på Melodifestivalscenen ihop. Och när man läser om det första gången ni liksom var med i Melodifestivalen, så känns det som att ni inte ens riktigt förstod vad det var ni gav er in på. Vi visste ingenting. Alltså, man har ju kollat på Melodifestivalen, men sen så gick allting så fort. Och det var så, du vet, det var så mycket media och press. Jag kommer ihåg första presskonferensen. Där någonstans, vi har alltid varit så väldigt duktiga med bilder och det skulle vara på ett visst sätt. Efter den presskonferensen så insåg jag, nu har jag aldrig kontroll över vad som kommer upp på nätet mer. Jag bara, nu måste jag bara släppa och bara go with the flow liksom. Mm. Lite jobbigt. Hur minns du de här åren när ni har liksom blivit kända och gjort musik, varit med i Melodifestivalen flera gånger? Jag minns att Groupie blev känd över en natt, och sen skulle jag gå ut på stan dagen efter, och då ville alla ta bilder. Och jag liksom,
jag hade en stor blogg, det var en sak. Men att bli Samir och Viktor med hela svenska folket, det blev nog helt annorlunda. Och jag älskade det, för jag tyckte det var så himla kul. Men jag var inte riktigt beredd på smällen som kom. Men det står ju även i boken också. För smällen kom. Ordentligt. Du är otroligt ärlig i den här boken. Vill du bara läsa den där biten? Det här är många år framåt, ja, så att folk förstår det. Men jag proppade i mig massa tabletter, sköljde ner dem med sprit och la mig på soffan för att jag ville somna in för alltid. Hårt det låter. Mm. Eller var ärligt. Mm. Och det är också lite det som är med boken. Den är så här, det finns inga hämningar. Både jag och Samir har sagt så här att så ofiltrerat det kan bli bara för att kunna hjälpa människor förmodligen som sitter i samma sits. Liksom. Men vad tror du själv, eller vad var det som hände mellan att du liksom genomgick hela den här torktumlaren av offentlighet och bekräftelse och kärlek och också näthat som ni beskriver, till att du helt plötsligt kände så här, men jag vill inte ens leva längre? För att när vi blev Samir och Viktor med svenska folket, då var jag 17 år gammal. Så jag var jätteung. Och du vet, under 17 till 23, 24, då försöker man hitta sig själv. Man liksom försöker hitta sin identitet i vem man är och så. Och när hela svenska folket, och förmodligen väldigt många som både tycker om en, hatar en, och alla skulle tycka till, Melodifestivalen, det var media, Aftonbladet, Expressen skrev ner oss totalt. Att liksom försöka gå igenom så mycket under den tiden, det gjorde ju att det blev så där. Men sen är det också, det är väldigt mycket i mig själv också. Jag har kämpat med min psykiska ohälsa sen jag var liten, eller sen jag var mindre. Och jag tror att det handlar ju så mycket om att jag är känslomänniska i grund och botten. Jag kan bli väldigt glad, jag kan bli väldigt ledsen. Och under den där perioden, då var det var skit. Jag mådde så rent ut sagt kast. Och jag kommer ihåg, det var någon gång, till och med vi skulle vara här. Och då hade folk bara sagt, men nu åker ni till Nyhetsmorgon, så skulle vi göra det här. Och det var mediaplan. Och jag kommer ihåg att jag satt här och bara så här, jag vill inte, jag vill bara härifrån. Jag vill inte vara här. Och så var det spelningar och allting, och det är så här, allt bara flöt på. Och jag är en väldigt stark människa, jag klarar av väldigt mycket. Men förra sommaren där, det var... Då nådde det liksom någon slags kulmen. Det var ju inte bara, alltså ni hade ju jobbat brutalt mycket. Ja. Och sen så, för att hantera allt det där, pressen och allt det tempot, så förstår man ju också att ni dricker ganska mycket. Under vilket den här ju bara sliter ut den ännu mer. Ja, och sen också var det så att allting handlar inte bara om det. Det handlar också om personliga relationer som jag hade under den tiden. Att man går sönder lite. Och jag antar att det som härdar en och inte dödar en gör en väldigt mycket starkare. Och det är väl med det jag försöker tänka, att det är därför det har blivit bra. Det är därför jag kan må bra idag. Det är därför jag känner så här att jag gillar att ha kul. Och jag gillar att, vet du, göra saker med Samir. Samir och Viktor har blivit min start på livet. Samir och Viktor har gjort att jag förmodligen kan få jobba med så många roliga grejer sen jag blir äldre. Och Samir också. Så jag tror att det är väldigt speciell. Och väldigt speciell uppväxt. Mm. Det är inte många som... Du fick ditt hjärta krossat, det kan man läsa om i boken, men jag ska inte säga något mer om det. Men däremot så undrar jag så här, känner du nu att du har liksom, att du har lärt dig så mycket så att du vet hur du ska liksom gasa och bromsa i livet för att inte hamna där igen? Jag börjar lära mig det mer och mer. Du vet, det är inte alltid lätt. Nej. Det är, om man, för att bara prata om allt med dagens sociala medier och så. 80-90% av alla mina vänner som håller på med det tycker det i grund och botten är väldigt jobbigt. Många mår inte bra. Och därför tar jag upp det här i boken. För det är så. Du ser en perfekt bild utåt. Men egentligen ligger människan har sån prestationsångest och mår så dåligt. Jag har varit där. Jag har haft rösten inne i mitt huvud som har sagt hur värdelös jag är. Hur mycket jag borde prestera. Hela den grejen liksom. Så att... jag vill verkligen belysa det och se att både manlig och kvinnlig psykisk ohälsa är så viktigt att vi tar upp. Att vi pratar om att självmord är en sak som ökar. Och inte bara nu, förmodligen för alltid. Man måste prata om det. Mm. Vi måste våga snacka med varandra. Ni har en väldigt fin ärligt. Sån här avslutning. Jag ska inte avslöja den. Nej, här, men ni har jättefina avslut. Några ord till alla era fans och alla som läser boken eller följer er karriär. Som kan vara väl värd att lägga på minnet. Ja. Är du på ett bra ställe idag?
Jag är det. Mm. Jag insåg till slut att jag behöver en högre hand som hjälper mig. Mm. Så jag har anställt en tjej i mitt bolag, Gabriella, som är världens finaste människa. Jag har känt henne sedan jag var 10-11. Och hon hjälper mig liksom. Jag har sagt det att nu får du hjälpa mig med kalender, mail och allting. Och så är jag kreatören. Det är superbra. Låt henne hålla lite grann i handbromsen. Låt henne ha handen på handbromsen också, så kan du hjälpa dig att dra i den när det behövs. Det har hon. Samir och Viktor, tack snälla för att du kom hit, Viktor. Tack och hälsa snälla. Samir så mycket. Det ska jag göra.